hade gjort lumpen och sen så bestämde jag mig för att börja öva egentligen. Det hade jag egentligen inte gjort speciellt mycket innan, i princip inte alls. Men jag hade ju haft en lärare som på något sätt hela tiden sa, trodde på mig, men samtidigt var på mig för att jag inte övade. Men hon hade väl gett mig någon svagt frö utav att skulle jag då ta mig över den här tröskeln och börja öva, så skulle det eventuellt kunna ge lite utdelning. Tänk på det där med, för oss är det ofta, vi pratar ju om hur vi vill att det ska vara. Och sen så blir det någon, har vi en liten stund på sig och liksom en liten stund har vi på oss att förkroppsliga musiken, alltså, för det ska ju ut i instrumentet. Och då måste man ju på något sätt hitta det på något sätt i muskler och i kroppen och i en alltså hur du attackerar frasen eller hur du ja, det är små skillnader som ändå gör att en viss känslighet infinner sig i musiken. Kanske de har besök. Ja. Nej, vi kan gå den här vägen. Jo, hej Birgitta. Här händer det att jag sitter och övar i teaterladan i Valköping. Tycker att det är så skönt. Så mjukt. Det är väl att det är så mycket trä. Och jag har faktiskt börjat ett projekt för många år sedan att försöka spela in Bach-sviterna. Och då har jag varit här inne. Nu är det bara jag som får lyssna på det. Men väldigt roligt att Örebro har såna här små pärlor. Om det röret liksom i livet, det är rörigt i bilen och rörigt i båten och hemma är det också rörigt. Så. Men då är det kanske ordning i själen, tänker jag. Förstår du? Det är någon, alltså, ordning i själen med rörigt i bilen och båten. Ja, det är en tolfte del. Och det här var, när jag var liten då, så var det här väldigt ovanligt i Europa överhuvudtaget att det fanns sådana här små instrument. Så de här gjordes i Japan. Här ser man ju hur jag har då blivit först kanske 4 och sen 5 och sen fick jag kanske byta stol, jag vet inte. Vi har ju ett stort arv hur spelar man någonting? Hur spelar man? Beethoven spelar man så här. Och vi jobbar hela tiden mot hur har vi tidigare gjort. Eller man ställer sig den frågan, så här har vi ju, så här gör vi ju. Och sen så måste man gång på gång ställa, alltså, en reviderande tanke. Och så är nog jätteviktigt att vi gör. Jag märker när jag kör fast, då kan jag försöka hitta på nätet någon gammal utgåva utav ett stycke. Och sen just det, ja, men det här tänker vi inte på nu. Och helt plötsligt så, ja, men så återigen belyser man någonting som kanske varit bortglömt ett tag. Och det är väl en fin tanke. Att saker kommer och går lite grann så här, men det får finnas kvar, det försvinner inte.